Leif, här är nu korsningen Sveavägen-Tunnelgatan. Ja. Det är här mördaren hamnar med statsminister Olof Palme och ja. hans fru. Lisbeth de, Palme. De Biografen ligger på andra sidan Sveavägen. Ja. Men på vägen hit mot nedgången där vid Kungsgatan så har de bytt sida på Sveavägen. Så nu går de alltså på östra sidan av Sveavägen. Och det finns ju väldigt väl beskrivet här vad man tror händer. Och du får hjälp här med två figuranter så får du ja, berätta nu vad ja, som det är. Ja, alltså, han, han, han ser dem de sida. Mm. Då, han genskjuter dem och kutar över lite högre upp på Sveavägen. Och så intar han en position här då, vid den här hörnan, hörnan som den kallas för. Beroende på att innanför här ligger en en färgaffär som heter Dekorima. Så mördaren står står? där där och väntar där han står du står. Där och Sen så kommer de här. Då och de går i rask takt, ställda mot tunnelbanan. Mm. När de passerar honom så kliver han ut bakom, så här och sen så höjer han sitt vapen. Och så skjuter han I steget som, som Palme Så skjuter han honom. Kulan går in ungefär 10 centimeter under kragen, och sen går den snett ner ut här. Och Då trillar han bara rakt framstupa sådär, va? Mm. och hamnar så. Och Då upptäcker Lisbet det och, och böjer sig ner på sidan. I samma ögonblick... Kan du resa på det igen? Kvinna, nej, nej, du ligger kvar. En, typ Någon sekund efter att han har tillat ihop sig, ja. så skjuter han på henne och så vrider upp lite mer. Och då siktar han ungefär mitt i ryggen på henne också. Men mm. i det ögonblicket han trycker av, så, så vrider hon på kroppen. Va? Mm. Och så hon sjunker ner. Just precis, hon ja. sjunker upp. Och sen så backar han så här. Va? Och så står han så här och tittar på dem under någon ja, två, tre sekunder. Mm. Och så vänder han sig om och så börjar han då långsamt gå ner så här Tunnelgatan och sen ökar han steglängden och så joggar han lite och försvinner uppför trapporna här mot nästa gata. Okay. Men, du... Men Jo, jag, jag ska berätta här. Ja. Det här skottet på Palme som går in då tio centimeter under skjortans krage, mm. och snett ner och ut. Det har avlossats. Avståndet mellan pipans mynning och palmens kropp är någonstans kring 10 cm. Hur ja. vet man det? Ja, det kan Man se. Man har en begrepp om vapnet och sen kan man se det på spridningen på den här krutet som har kommit ut ur pipan. Mm. Att Det här är näst det man kallar för ett påsittande skott. Det vill säga att man sätter vapnet mot den här kroppen som man skjuter på. Men eftersom man rör sig framåt i rask promenadtakt så alltså, är så nära ett påsittande skott man kan komma. Mm. Skottet mot henne är när hon, eh, mot lispet, då är, står hon så där. Så då siktar han på ungefär samma ställe. Men i det ögonblicket som man trycker av, då vrider hon. För hon ser ju att Karlen i har ju stupat på gatan så här. Va? Ja. Har han, hon säger sig inte ha hört det här. Har han trillat eller är det något annat? Och, och när han trycker av, istället för att träffa henne så här då, snett in genom ryggen, mm. så, så träffar kulan här. Och den går då längs med hennes rygg, mellan uh, huden och blusen. Ja. Den går in här och går ut där. Det är mirakulöst att hon överlever. Ja, alltså Det handlar om en tionde sekund. för att ja. Annars hade hon också blivit ihjälskjuten. Ja. Och du kan inte bomma på det där viset. Va? Men då tänker man så här... Anta nu att han förstår att hon lever. Jag tror nämligen att han tror så här. Att det där att hon sjunker upp bredvid honom och uppfattar han som att hon är i hon är skjuten och död om två minuter. Va? Ja. Så, så då istället för att skjuta en gång till, då? Mm. Då har han ju all chans i världen att göra då, då backar han så här och så tittar. han. Och Sen stoppar han på sig den här och försvinner. Ner mm. Men vad säger då det sä, här tillvägagångssättet om mördaren? Ja, det är, alltså Folk säger så här, hur, hur kunde han bomma lispet på det hållet? Det vet jag precis. För det första så, Man bommar inte på det viset. Han är övertygad om att han träffat. Mm. I det ögonblicket som han tycker av så bländas han av mynningsflamman. När han ser hur hon reagerar så tror han att det tog inte där jag tänkte, nämligen sköt, jag sköt inte av henne i ryggraden också. Mm. Då har hon tillar på samma sätt, platt fall bara. Utan han uppfattar nog att hon är också dödligt träffad. Mm. Och sen går han därifrån och, och det är mycket lätt att göra. Men är det här... Är det är mycket vanskött tror jag. En vanskydd? Ja, vad får ja, jag, jag tror exempelvis när han fyrar av på Palme. Ja. Men vapnet är ungefär den här som jag håller i hand. Ja. Då har han spänt hanen innan. För det gör man om man är van. För det är lättare då att träffa än om du, du har spänt tanen. Du behöver bara göra så där. Om du inte har det så ska du göra så. Och då vickar den till lite. Mm. Och han är på mycket närhåll. Så det kan han inte bomma. När han skjuter på henne så är avståndet drygt en meter. Mm. Och med tanke på det rörelse som hon gör, hon vrider kroppen i samma ögonblick som man tycker av så kan man mycket väl bomma mm. på det där viset. Och den här beskrivningen av vad som händer här- den har man tack vare att det finns ett trettiotal vittnen ja, här, här i närheten? Det ja. dels har man då ett tiotal personer som påstår sig ha sett ungefär det här momentet. Mm. Några har säkert gjort det. Va? De, de flesta har nog blivit varsöver över det här först när skotten har smält. Så det de ser är ungefär det här. Men... Mm. Det är inte ovanligt att man då tänker tillbaka för att få logik i det man ser. Men några har helt säkert sett hela skenet. Mm. Det är den ena biten. Det andra är det som man kan sluta sig till genom olika tekniska undersökningar. Vi vet ju avståndet mellan pipan, smynning och Palmes kropp. ganska exakt genom rekonstruktioner. Vi vet var kulan har gått in, vi vet hur lång Palme är och Vi vet ungefär hur man skjuter. när man skjuter så där. Mm. Och, och Då kan man då dra slutsatsen att gärningsmannen är ungefär 1,80 lång eller längre. Va? Han håller den i ögonlinjen så här och så siktar han och sänker den lite, för Palme 1,73. Mm. En kombination av teknisk rekonstruktion och vittnesmål.